Vi simmar lite igen på No Man's Land. Nej, just det, inte No Man's Land. Jag går på autopilot från Farming Simulator 19. Jag tror det heter Elmkrik. Men vi är tillbaka på Elmkrik, eller vad den här kartan nu heter. Det har jag glömt. Och ja, en sak som är faktiskt sämre med Farming 19 är att du, eller sämre Farming 22, du kan ju för fan inte gå in i husen. Det är sämst jag har sett, kolla så dåligt det. Det har de varit väldigt slappa på, så de här som gjort det. Kolla, det är ju 2D det här. Det ser ju katastrofalt ut. Men det var i alla fall inte det vi tänkte, eller jag tänkte att videon skulle handla om idag, utan vi gjorde ju väldigt mycket igår och jag tänker att vi sover. Jag har nog inget mer att göra nu. Så jag tror vi, ja, när vi sover väl 9 timmar kanske. När vill du vakna? 9. Så. Ja, hoppas allt bra med er i alla fall. Med mig är det ganska bra. Förutom att 100 meter hemifrån så hoppade kedjejäveln av. Så jag fick inte på den då, det kunde jag inte. Men nu är den på i alla fall, så det håller inte hela världen. Nu regnar det. Kom igen, vad finns det här? Det finns så mycket som inte ett jotta. Kolla här, om jag skulle börjat med klor så skulle jag köpt den här för, men jag har... Grejen är alltså, det är fel nog många gör. Man de där. Sen så har man hela gången stående full med skit alla chanser att man har köpt så mycket som man kanske behöver. Men det vet jag att jag inte kommer att börja med kor, så jag... nej, kommer jag nog inte. 16 000, det måste vara jävligt begagnat. Den kostar 50 och den 45 och den 29, klart, det var ju skitbilligt. Hade jag haft ett överflöd av pengar så hade jag inte gjort någonting och köpt den och ställt den jämte den där. Jag hade haft den där. Då skulle jag inte där lägga till. Men det är nog så verkligt än så att det går sönder. Eller alltså att skörden vissnar ju. Skörden vissnar, eller den vissnar ju inte, men den... Nu tror jag inte att ni hör mitt PC, det dånar fortfarande, men det dånar mycket, mycket lägre. Det låter inte så mycket. Klart, det här datorn, den har jag igång nu, alltså så mycket skulle jag ha varit överlycklig om mitt PC hade lärt det låter. Men, hoppas det, för jag rensade fettet så gött igår, jag skulle säkert att köpa en. Nej, jag vet inte riktigt, jag får nördköpa en sovmaskin då för 100 000. Det är ju inte så jävla kul. Jag var inne på en annan karta och så testade jag att köpa de här två. Det orkar inte med någon av mina traktorer. Nu måste jag köpa. Men då i så fall får jag köpa en tung vikt. Eller ska jag hyra en sovmaskin? Ja, jag kan ju hyra en sovmaskin till det kommer ut någon för bättre pris. Smart. Men då hyr vi den då. Så hoppar vi in i min Steyr 815 Turbo. Då kör vi. Nu har jag också sänkt en grenhjulet som fanns, så nu hoppas jag att det inte ska... Så att det inte skadar av en grenhjulet som jag förra videon. Plus PS4 för att det dånar som ett flygplan. Plus då att... Att ser ni det där? När man ska fylla på med fröer. Då tar man säcken. Fälten här ner. Då häller man bort det. Det är väldigt trevligt tycker jag. Så sådana detaljer, de är ju jätteroliga. Jag fattar egentligen inte varför jag har help window på. För att stänga av det. Vart man gör nu det någonstans. Vart fan sitter hjälp? Där är det ju. Ja, men då drar vi igång och sår. Jag vet inte att... Jag har ju fortfarande lite ont i halsen, så det bästa skulle ju varit att jag inte kört att ta mig. Så då
kör vi rätta fältet här. Vi tar ner dit. Och så detta med gräs. Det är ju så fan våra huset ligger ju där. Då är det bra om vi har gräs här och det räcker nog med gräs. Detta väntar jag med till våren med att plöja och halva och allt möjligt. Det här vet jag inte riktigt vad jag ska göra med. Det får också ligga till våren och vänta. Sen har jag en massa poteter men jag vet inte riktigt när jag ska köra iväg. Vad är det för pris idag på då? Undrar om det är bättre pris än det var i igår. Det tror jag inte. Jag tror du vet, nej. Nej, det var ju bättre pris igår. Men alla är på väg upp. Jag vet fan här på. Men nu vet jag i alla fall att tågen funkar. Nu kan jag ju köra och sälja mig ifall det skulle behövas. Det visste jag ju inte innan jag var förbannad. Ja, det var det faktiskt. Jag måste följa ut redskap. Jag fällde ju upp att jag såg in där. Den är ju inte tom där nere. Så jag förstår inte riktigt varför det var slut redan. Men så jag ska få traktorn till macken, det är en bra fråga. Jag vet inte vad jag ska göra av den. Fy fan. Kan man köpa färdiga, alltså dieselpallar? Det måste man lakona. Verkar inte så. Det kan man inte. Så jag ska få den här till macken. Det är en bra fråga. Jag tror aldrig jag har kört soppatorsk innan. Eller det kanske jag har. Inte ihop i så fall. Men nu vet jag det att jag trodde ju det att när dieselmätaren var, när det gröna var borta, då var dieseln slut. Det verkar tydligen vara så att den är slut innan. Men det är typiskt traktorer att visa fel. Nu borde man ju tekniskt sett kunna att koppla in någonting. Ska sätta på hjälpfönstret kanske. Hur får jag traktorn till macken? Kanske jag kan flytta den. Stämmer det.
Hade man nu varit storbonde och haft en stor jävla lastmaskin hade man kunnat lyfta upp den och köra den till. Ja, det här är faktiskt för roligt. Om jag hade kunnat göra fan ut så hade det ju lättare att få fan ut. Ja, det här var ju faktiskt alldeles för roligt. Nu ska vi se om jag orkar gå upp i backen. Den B6405 tittar styr och B50 kundor. Jag tror att jag åker till backen. Ja, orkar den. Orkar den mina 100, vad är det, 105 hästar putta den här stora, tunga jävla trappen. Nej, vi får se om det går att köra med den här istället, så gör vi det. Och ett litet oväntat inre. Tänk nu om jag skulle glömma. 5000 är inte så roligt för att man har fått soppa på 2-3. Men den här orkar den då igen. Jag kommer nog klippa nu, för jag tycker att det är så jävla jobbigt att se vart man har sått någonstans. Jorden och hur man har sått det är alldeles lika, det är inget skillnad på. Så har vi sått klart nu då, och det har vi gjort då, och det är ganska bra tycker jag. Jag har inte missat någonting. Sen tänkte jag på det att, behöver man spruta fältet eller räcker det med en sån här? Jag ska bara hitta den först, det är en, något, någon vält av något slag. När? En sån här för 15 000. Det tror jag ska fertilizer, men det är alla behov av fertilizer. Behöver vältning, ja. Just det. Och här är välten. Och då tycker jag att det har väl ingen annan varor att köpa den då. Och 15 000 jag vet, men det behövs vältning. Nu får vi välta den. Och den är 0% gödslad, så det kanske jag ska göra ändå. Men jag tyckte att såmaskinen skötte sig bra. Den är lite liten kanske. Men annars är det bra. Det tycker jag. Vi har, eller jag har ju hållit på lite också nu när jag ändå har haft paus. Att putta upp traktorn hit. Så nu står den där vid macken. Och kanske ni tänkte, om det måste ha varit jättelång tid, det måste ha varit jättesvårt. Nej, jag kom på den briljanta tröskan. Jag kom på den briljanta tröskan. Jag kom på den briljanta idén att använda tröskan istället. Nu får ni se hur jag gick tillväga för att få traktorn till macken. Hoppas ni tyckte att det, att det var en smart idé. Höll ju på god fan där ett par gånger, men det gick. Nu tankar vi, och fy fan vad dyrt. Oj, oj, oj. Symboliserar ju svenska verkligheten. 210 spänn i bränslekostnader. Det är 2000 spänn för att tanka traktorn. Ja, det, men det symboliserar ju faktiskt verkligheten i Sverige. Rimligt ändå. Eller trots att han inte är rimligt, men det är rimligt från svenska. Det är inte rimligt från svenska. Det är rimligt från svenska.
Dagens verklighet. Men det kan man inte göra just nu. Så det är bra. Här står de. De är två fina. Här behöver vi också tanka snart. Den här har redan druckit lite grann. Vad ska vi hitta på nu för någonting? Ja. Vi kan kolla på framtida köp. Eller om någonting kommer ut här. Vad vi skulle köpa då. Om jag skulle fått 66% på någonting, då skulle jag vilja ha haft 66% på den här. Den här skulle jag vilja ha. Den orkar nog lyfta balar och den orkar nog... den orkar ju säkert med... lyfta upp potäterna i vagnen när jag ska köra och sälja dem. Så den här hade varit guld om den här hade kommit ut här nere. Som begagnat, rea på begagnade fordon. Till och med en gräsklippare. Och jag ska ju... jaha, det var till någon... det här är ju tröskaggregat. Det visste jag inte. Sen då när jag ska köpa... eller köpa nu när gräset har... Eller en sån. Det skiljer bara 900 kronor du får över en hel meter längre. Det var inte med. Så då kommer det bli den i så fall. 5000 för en liten skrutt. Jävla, det är mycket pengar. Jag kan köpa den här för 62000. Jäkla vilken maskin. Ja, de är stora och fina. Ja, då var det så att det här och det som växer där nere, det verkar ju då inte vara... det verkar ju inte vara klart än. Och det jag kommer behöva vänta 3 in-game då på att det ska bli klart. Så det blir kanske gå ett helt avsnitt till innan vi skördar. Min sockerbeta, mina soja och bönor och mina... nej, solaros. Nej, det var majs var det för fan vi hade. Så var det. Jag hoppar ner och se om det har hänt någonting. Ändå kul att jag har köpt en bil bara för den stående här nere så jag kan transportera hit. Det borde kunna gå så rätt i det här. Men det behöver plöja för det irriterar mig så in. Ja, väldigt mycket. Det kommer... oh shit. Jag inser nu hur mycket bete vi kommer få. Alltså jag kommer ju få 100 000 liter. Nej, det var bara lite åt det. Alltså om vi säger att jag hade haft fält 68 och fält
39 fälter med bete, då hade jag nog fått 300-400 000 liter, för jag skojar inte. Men de här är ju snart klara med. De skördebonus 60%. Det är kul att man kan få skördebonus, olika skördebonus. Så får man inte lika med varje gång. Då får man olika, och det gillar jag. Just det, här var min sån här. Bygger lager inne. Ingen aktiv produktion. Laget är tomt. Jag har för mig att man tippade stenar här. Här ja. Om jag kan komma upp. Hallå, kom igen. Här måste jag komma. Hallå, alltså jag blir i syren, känner jag. Här måste jag gå och komma. Solceller. Just det, här går ju... För att stenarna går ner här, och sen i den här maskinen så händer det någonting. Och sen åker lime upp i det här röret. Måste vara världens yngsta gravitation heter det. Jordens gravitation. Nej, jag vet inte, jag kommer av mig igen. Men potäterna skulle ju varit roliga att fått iväg innan betskörden. Nej, jag ska absolut inte köra iväg potäterna innan betskörden. För om betepriset är piss när jag ska sälja, eller när jag ska, när jag skördar. Då kan jag köra hem och lägga allting. Och vänta på att det ska bli bättre pris. Och sen köra och sälja allting. När man hyr lasten. Jag har spelat in typ en timme. Och jag hoppas verkligen att jag kan... Nej, så. Jo, 45 minuter typ. Jag hoppas att jag kan klippa ner den ganska mycket. Så. Ja, det hoppas jag. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.